Liam! Bra, Mange! Bra, Jack! Julius! Lucas. Thank you.
kolla på den här med idén. Bra Lukas! Jag är så nöjd. Valid! Ett maraton var väl lite överdrivet. Det var typ ett maraton. Jo,
Du är fan 14 år, du måste lära dig. Nej, jag fyller 14 år. Du fyller om 6 dagar. Tack. Eller är det ett april skämt? Fyller jag ett april skämt? Han vill inte se här med mamma. Kör igen! Vi ska ju kolla på djur. Jag vet. Kan inte det gå på sitt och stoppa? Nej, för det där är en nördig plats. Ja, men då är vi nördiga för dem. Men jag vill inte synna. Man ser väl bättre i det. Nej. Man kollar ju. Hjälp mig! Han sa det på bilden i bollen och sen efter bilden hade vi matte och sen så hade vi en torsdag. Vi matte, sen mentorskrig och sen S som svenska och han drog här ballar om att Täby! Ja, Täby! Jag får här. Lugn! Kom igen, ja! Ja! Yes, oh, yes, yes, yes. Thank you.
Det är bra, Sami. Rätt tänk. Bra Täby, kom igen! Nej, men man ser vad det är.
Kom igen, AIK! Kom igen, killar! Vakna nu, AIK! Ja, Liam! Kom igen! Det är en röd sula. Och så, det är svart här och så är det röd sula. Men det är en röd sula. Loops. Kom igen, AIK! Kom igen! Kom igen, Kölve! Nice! Bort med boll!
Ja, bra Täby! Fint spelat Täby! Bra Täby! Bra Täby! Det är bra! Kom igen AIK! Vakna killar! Teknik.
Täby! Kom igen! Varför? Kom igen, AIK! Nu va! Elias! Ja, Erik! Leo bakom dig! Och koll på tian! Albin! Kom igen, AIK! Samla er! Kom igen, David! Kom igen, David! Bra, David! Kom igen, killar! Ja, bra! Kom igen! Fick in något då! Killio. Kom igen, gå. Sätt press. Leo. Vi går. Ja. Erik. Yes.
David! David!
Jag är inte. Ja! Håll Lukas! Mettebi! Ja, Rasmus! Bra, IK! Bra killar! Rasmus! Ja, Rasmus! Ja, Rasmus! Ja, Rasmus! Ja, Rasmus! Ja, Rasmus!
Bra David! Bra David! Bra Lukas! Med Täby! Kom igen Jirma, kom igen! Jobba, jobba, jobba! Täby! Med Täby! Kom igen, AIK! Thank you.
Kom igen, killar! Oh,
Bra AIK! Kör Lukas! Bra! Omställning! Det är bra killar! Kör Lukas! Kör Kelmen!
Ett bra IK. Bra Julius! Viktor!
Kom igen, AIK, orka nu. Kom igen, hjälp. Han tycker det är jätteskönt ett tag, men sen liksom när det går att vuxna och sådär. Bra Leo! Det är vi gemar, det är vi gemar, kom igen! Bra där! Bra Leo! Det är bra Tevi! Det här var bra! Thank you.
Det är Liam! Kör! Yes! Yes! Bra killar! Du behöver ju inte skrika någon mer. Det känns så bra. Jag har ingen fara på det. Nej, men det är inte kämpat! Så det kommer att ta lite för mycket.